Streets and watch our beliefs, and when they call my name inside the concrete, I pray for. Vilken final, Alexander Kronlund, på den här kvällen. Ja, jag känner så här, är vi redan i final? För att, är inte du topp tre så är det verkligen så kallade märkliga annorlunda tider vi lever i och så vidare. Jag har missat, är du från Norrland? Jag har missat, vänta, jag skojar. Och det är så mycket Norrland också, det är så tryggt. Nadja, det var felfritt, perfekt, mäktigt. Jag måste säga, du nöjer dig verkligen inte med lilla landet lagom, du inte, utan du ska bara utanför, och du levererar trots allt att du säger att du är sjuk, men du känns inte sjuk, för det är sång på superhög nivå, kan jag säga det. Men verkligen, om man trodde att det var bara balladsånger över dig, då fick man ju en liten extra ros på tårtan där. Det här var så fantastiskt. Jag känner att allt du ville bevisa med det här numret fick du bevisa. Det finns nog oerhört många tjejer och killar som är så sjukt imponerade över det här framträdandet. Och så är även jag. Yep.